Sen kan du ju, handla på kredit också. Det finns skitmycket pengar i omlopp där uppe. Det är liksom det andra som betalar. Mobilen är annars ett jävla smart sätt. Det kör också mycket med. Så här. Har jag en färdig mapp. Här, där och här är en. Så. Här, välj belopp. 10, ja. Så, bekräfta. Så. Nu har jag lånat 10 000. Det här är alltså det, med nätet så har jag tillgång till alla världens butiker. Jag kan köpa allt på nätet. Bensinen slutar bilen, köper bensin på nätet. Maten slutar, köper mat på nätet. Jag kan tänka mig att jobba med det här. Det kanske ringer någon snubbe och säger, ah, tjena, jag är ute i rum, jag vill köpa värmepump. Värmepump, okej. Okay. Ja, så här söker vi värmepump. Pump. Ah, värmepumpar, kanon. Ja, hittar vi så här, han bor i stor kåk, han kanske vill ha den där. Exoil Polaris, luft och vatten, kanon. Köp, ja tack. Betalningssätt. Kort. Morsans kortnummer. Klart. Sådant så är det inte. Du får inte fatta att ju mer du köper, desto billigare blir det. Om du köper... Jag lånar 20 000. Okej, okay. Skitsamma. Jo, att man köper fler X av varje liksom. Att man köper många av en grej, då blir det billigare. Köper du skitmycket av samma sak, då blir det gratis. Nej, det är från Mike Oldfield, Complete Collection. Det är med allt, precis allt han har gjort någonsin. Förutom de låtar som är med på Total Collection. Nu är det bara 250 låtar med där. Hör. Här. Han är 8 år när han spelar. Han spelar alla instrument, utom hi-hat. Det här ljudet är ju förbjudet. Det förbjöd sig, han blev stoppad i Tyskland. Som tog bort de här sista pressen, de här låtarna inte med. Han blev stämd i USA, men de kunde inte bevisa någonting. Han klarade sig. Här är The Sound of Murder. Ettan är bättre. Vänta. Där. Ljudet av napalm. Man fattar inte vad det är för så fan, ah fan, det är napalm, det var brinner liksom. Brinnande slime liksom. Bränner upp huden, man ser skelettet när de kommer ut i tunneln. Ut i sina hyddor så brinner rätt på skelettet så här. 5000 grader. Här, elektriska stolen. Ja, det är jättekort, man hör knappt. Här hörs ingenting. Men det är alltså en dödsinjektion. De sprutar gift i en kropp. En straffångest som är dömd till döden. Men man har ett litet stön här. Man hör när kanylen sticks i huden. Det är svagt. Men det är skit i skivan nu. Man hör knappt. Men den nålen finns där. Jag säger ett kort stön. Där. Hör ni? Så. Han dör direkt. Det blir som kramp i kroppen. Det är skitgift. Det är giften de ger. Det går så här fort. Då slutar med Ceausescu här. Hör sån här kommunistmusik i bakgrunden. Det är han död. Ja. Här var ni hade öroninflammation. Så jag fick punktera örat. Nu är det väldigt ont, ja, men jag har sparat topsen då. Det var ju Åke som punkterade. Tyckte han ju om. Sitt still, tant, sa han. Och så tryckte han in den i örat på mig bara. Mm. Här är demonstrationen. Mm. Och jag och tjejerna, vi protesterade. De var väldigt arga. Vi hade mycket åsikter och så. Orättvisor och sånt som vi marscherade och sjöng om. Jag minns inte vad det var för någonting. Men alla var väldigt arga. Och bestämda. Jag också. Jag kan också vara arg och bestämd. Mm, här är husvagnen. Mm. Här är fest. Åke fyllde 40.
Det är Berit, ja. Jag har sparat Berits körkort. Men det är ju så, jag är liksom som ett... Jag har ju fotografiskt minne, va? Så att jag... Eller jag är liksom som ett... Jag har som Photoshop inne i hjärnan, liksom. Så jag kan gå in och ändra mina minnesbilder så att de blir till något helt annat. Som, ja, som jag vill ha dem, liksom. Fast bättre. Eller sämre, om jag känner för det. De här pengarna vi fick av kommunen, de ska vi hålla i. Mm. Jag är nöjd med hur jag är som människa. Jag är bra. Mm. Ekonomisk. Jag har stort hjärta. Gillar katter. Men jag har aldrig tagit en selfie. Det vet jag inte vad det är. Det var någon som sa, har du tagit en selfie, Monica? Mm, jag vet inte vad det är. Det är coolt med vatten, liksom. I vatten sker de häftigaste grejerna, liksom. Jag kan tänka dig så här vulkanutbrott under vatten. Det glöder, fast under vattnet. Jag kan tänka dig två blåvalar som ska knulla med varandra. Då bara simmar de iväg så här, 7000 sjömil. Sen bara världens fart mot varandra så här. Och så bara... skriver ytan. Så sprutar jag in 35 000 liter sperma och sparar ner igen. Så ser de aldrig varandra igen. Sen föds ungarna liksom var i Sargassohavet eller vad fan det är. Och sen så blir det nya blåvalar. Natten går tunga fjät över tundran. Vägen den synes blott ut i månskenet. Bubben är saken. Morgon hon kommer sen. Santa Lucia, Santa Lucia, god morgon bubben. Klockan är 7. Nu är det Lucia bubbis. Sova? Nej, nu ska du vakna bubben. Får jag morgonkram? God morgonkram. Har du sovit gott i soffan här? Staffan var en stalledräng. Sluta! Vattnade sina fålar fem. Sluta! Det finns inga lussebullar ju, bara massa... Nej, jag har kakor. Du kan inte ha kakor, men så har lussebullar ju. Får jag komma ner bredvid dig, bubben? Du Lucia nu. Sluta, det finns inga lussebullar för. Jag har inga. Vill du se på John Blund sen ikväll? Vad du brukar alltid kolla på. Ja. Du skulle få göra extra mycket där. Ja, jag är mammas lilla bosse. Bosse, vad läser du för någonting? Inte Åkes jävla tidningar. Nej, det är Franssons, det är serier. Du läser Fransson du, på Lucia och så. Ska du ha kaka då? Ska Lucia kaka? Ja. Ja. Santa Lucia, kan du sjunga med mig då? Nej. Natten går tunga fjät. I vår gård och stuva är det. Ut i varje stuga. Nej. I varje vrå. Där ser man dig och då. Nej. Men jag vet inte texten, bubbis. Jag tar vi komma texten. Vi komma, vi komma, kör det. Vi komma, vi stalledräng. Nej, inte vi stall. Vi komma från pepparkakeland. Vi komma från pepparkakeland. På vägen, på vägen. På vägen. Ja, tillsammans hand i hand. Tillsammans hand i hand och så. Så, inte som så. Och så bruna, så bruna. Och bruna och så. Fan. Där med texten då. Så bruna, så bruna. Så bruna, så bruna. Ni missar ju melodin. Vad är den då? Så bruna, så bruna. Vi är då alla tre. Så bruna vi alla tre. Och korienter till ögon och hattarna på sne. Och koriander och hattar på sne. Korinter. Korinter. Och hattarna, de är på sne då. Ja. Men får vi fan ingen lussebulle. Det blir ingen stämning ju. Ja, det är ju stämning mamma, lussa för dig. Jag har gjort krona och allting. Ta bort pattarna. Jag är gravid. Va? Tack. Stänga fönstret, det drar så kallt här. Och så kommer det in såna här gaser. Vadå för gaser? Det kommer så oerhört mycket gaser. Fan!
fuck, förlåt. Men vad fan, det är ju fel sida ju. Vad du pratar, kan du inte sätta på Laila Bagge åt mig? Men vadå? Det är så, ja, förlåt. Kan du inte sätta på någonting bättre, Bobbies? Vadå för, det här är bra! Sätt på Rickard Sjöberg åt mig. Fan! Nej, vad okoncentrerad jag är! Fan, förlåt, förlåt, jag ber om ursäkt. Fan, oprostigt. Kan du inte sätta på någonting bättre åt Mamsi? Men käften, du stör ljudbilden! Kan du inte sätta på Rickard Sjöberg? Gunny Sig. Kan du inte sätta på någonting bättre? Vadå? Någonting som inte är så aggressivt. Det är inte aggressivt, det här är mjukt, det här är för fan death metal. Ja. Kan du inte, han Rickard Sjöberg tycker jag är så snygg. Kan inte han sjunga någonting för mig? Christer Sjögren menar, han spelar marschmusik på folkparkerna. Ska inte Bubbis sjunga något för Mamsi där? Bubben? Va? Ska du sjunga för Mamsi genom högtalarna här kanske? Morsan ska dö, morsan ska dö. Morsan är fel och ska dö. Åke. Men sluta! Monica Morgan. Här är det någonting här alltså. Lennart. Men sen blir blöt! Hans Göran. Ja, vad fan, nu räcker! Nu spelar jag upp Satan för dig, jävla hora! Nu fan ska du höra på Satan! Jag vill inte att du håller på och leker med Satan och sånt. Hör, nu pratar Satan med dig, hör du? Vad? Jag tycker att du har kommit i dåligt sällskap. Satan bjuder in dig, hör du? Nej. Satan ska ta dig! Jag vill inte ens höra på nu det. Nu kommer djävulen att ta dig! Det jävla hora! Djävulen kommer att ta dig! Fan! Jag vet inte, det är massa filtar här från landstinget. Ja. Den jävla puckon och jävla mentalsjukidiot som har bott här nere säkert. Jag tror att det är Åke som har bott där. Han har aldrig dragit iväg. Han har bott där under tjuvlyssna. Och farsa är mentalsjuk. Nej. Ja, det var han ju. Schizofren var han. Han hade många personligheter. Jag brukar säga att Åke var färgstark. Ibland var han glad och ibland var han väldigt arg. Fan, är det här? Ja, gissa det där. Vad är det här? Din KGB-mössa ju. Nej, det är något som Mamsi brukar använda när hon är för sig själv. This is a real dead body, slowly transforming to a zombie. Female zombie. Look, the body is cold and stiff. This body is for sale. Please contact Tobias Gunnarsson. Please contact Tobias Gunnarsson. Hörru, jävla ungjävel, öppna dörren nu för fan. Unge! Mamma vill komma in och kissa på toaletten. Fan, vad du skrämde mig. Ja, ja. Nu börjar jag ont. Vänta. Ja, ja. Det är en dag imorgon. Aj, fan.